Det är tvära kast i Lasso den här halvtimmen. Vad säger du? Gillar du lyx, glamour? Då kanske du också gillar att glida fram i en 8 meter lång limousin. Idag står 2 långa vita bilar parkerade vid centralstationen i Jönköping som nyfikna taxiföretagare kan titta på. För här finns det inga taxiregistrerade limosar. Men det vill ett limousinföretag i Örebro ändra på. Vår reporter Mattias Sundler fick se en visning av limousinen av Rickard Eriksson. Och här är ju röda mattan utrullad med. Jajamän, så ska det alltid vara. Jag tar och hoppar in här. Lite lyx är ju faktiskt det. Här ligger ju lite champagneflaskor. Ja, det är alkoholfri champagne. Men vad är det annars för själva lyxgrejer så där rent interiörmässigt? Det finns ju den här baren som du ser. Och sen har vi DVD-spelare med USB-uttag så att du kan ta med dig din egen musik här. Och det är ju klart så att det finns till och med de som har installerat internet så du kan köra Spotify. Så man kan köra sin egen musik hela resan. Och då är det klart att då handlar det inte om en timme utan då kan det bli hela kvällen i bilen. Och det där, det ser ut som en liten tv-skärm. Det är en liten tv-skärm då. Hur lång är den då? Den är 8,6 meter lång. Man har till och med tagit bort passagerarsätet fram. För att man får ändå bara köra 8 passagerare. Så därför finns det bara en förarstol fram. Egentligen är det som en lång svängd soffa här inne. Ja, hörnsoffan är väl det som vi gillar mest med limousinerna. För att sitter man 8 personer här, även om man inte känner varandra från början, även om man bara ovänner från början, så efter en timme i limousin så är man bästa vänner. Så är det. Så där ser alltså limousinen ut invändigt. Det finns limousiner som rullar i Jönköpingstrakten idag, men de är privata och det är något som Rickard Eriksson nu vill ändra på. Det vi ser nu är att vi vill ha gula skyltar på bilarna och det ska vara som en taxibil, men limousinservice. Det vill säga man kör inte på taxameter utan man kör fasta priser, timtid, man kanske tar 4 000 för ett bröllop till exempel. Intresset, har det varit framme några? Och vi har haft ett taxibolag som har varit intresserade och vi har redan en bokning på ett annat företag som vill utöka sin verksamhet med det här. Vad jag förstår så är Jönköpingsregionen en svart fläck vad gäller registrerade limousinbilar. Och det är inte så att det är för få kändisar i Jönköping helt enkelt. För lite glamour, snåla smålänningar. Det handlar inte så stort gäller kändisar som man kanske har sett från USA utan det handlar om en produkt som man utnyttjar en eller två gånger i livet. När man fyller 40, när man fyller 50, studentbalen, bröllop, jubileum och så vidare. Så det är till exempel att Stefan Liv skulle kunna ta en sån här till en hockeymatch eller Amy Diamond tar den till exempel när hon åker någonstans? Det är väl möjligt att de skulle kunna tänka sig att göra det någon gång, men inte varje match. Det ska vara ett minne för livet att åka den här bilen, det ska inte vara en transport. Rickard Eriksson, marknadsansvarig på Limo Europe i Örebro. Reporter Mattias Sundler.